Men du käre tid! Men oj! Min tur tar aldrig slut. Titta här! Tipp, toppel i toppen, långben! Kvackans, vad är det du har där? Mina pokaler! Jag vann den här för de blankaste skorna i hela skoaffären. Och jag vann den här när jag tog full pott i bowling. Och jag vann ett års förbrukning av glass när jag blev den tusende kunden. Vill ni ha varsin strut? Åh! Oh. Bra! Tack! Tack så mycket! Vad gott! Åh, jag har en sån otur. Oj! Oj! Här har man tur i både ur och skur. Jag kan inte minnas att jag någonsin har vunnit någonting. Vet du vad det allra värsta med att alltid förlora är? Att förlora kanske? Ja, det också. Men idag ska vi köra på rallycross-hinderbanan. Och ni har alla vunnit varsin gång. Till och med Clarabella. Och hon brukar alltid köra åt fel håll. Ge inte upp, Kajsa. Du kan vinna idag. Det är kanske ditt år i år. Det är lättare sagt än gjort. Jag har inte lika mycket tur som Långben har. Vi ses, barn! Långben, hur kan du ha så mycket tur? Jo, jag ska berätta en liten hemlighet. Det är en hemlighet. Så du kan inte berätta för mig? Såklart jag kan berätta för dig. Du är min vän. Jag ska allt berätta för dig. Det här är min gula lilla badbaljeanka Tura. Jag vinner alla tävlingar när jag har min anka med mig. Jag kan nästan känna hur mycket tur hon har. Oj, det var inte meningen.